Hej och välkomna till dagens webcast med Smart High-Tech, där vd Lars Almhem kommer att presentera rapporten för det första kvartalet 2024. Efter presentationen kommer det hållas en Q&A. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till dig, Lars. Tack så mycket. Lars Almhem, som sagt, vd för Smart High-Tech. Tänkte dra lite kort om vad vi gör, lite var vi står någonstans och vad vi ser framför oss i bolaget. Men först lite kort vad vi gör. Vi jobbar med kylning av elektronik och det är någonting som behövs mer och mer, märker vi. Dilemmat som marknaden har och många producenter, det är att de producerar processorer eller chip. Och de chippen har traditionellt blivit varma och än mer varma genom åren. I början var det inte något stort problem, men nu blir det mer och mer ett problem att få ner värmen på chippen. Och det gör man genom att flytta värmen från själva chippet här nere till någon typ av kylenhet, en kylfläns eller liknande som kan transportera bort värmen. Men ett annat dilemma är att flytta värme från just chippet till själva kylenheten. Och tar vi det lite mer i detalj så kan vi schematiskt se att det som kallas DAI här nere, det är själva processorn. Det är den som ger intelligensen till datorn. Det kan vara en datorprocessor eller en grafikprocessor exempelvis. Den blir väldigt varm och då har man oftast byggt in den under ett lock. Det är oftast det locket man ser när man öppnar till exempel en GPU eller en dator. Under locket ligger processorn och mellan locket och processorn ligger ett skikt där man försöker täta igen och få en kontaktyta mellan chippet och locket. Det man lägger emellan kallar man för TIM 1, Thermal Interface Material nummer 1. Så lägger man på locket, och det locket vi ser i den bilden som jag hade nyss. Där, det är locket som man ser. På locket ligger också ett material för att minska kontaktytan till nästa steg som är själva kylflänsen. Alltså den flänsen som ni såg som även har en fläkt. Och i de här interfacen så ser man att det finns ofta små luftfickor. Och lägger man två blanka metallytor mot varandra så är det bara 1% ungefär av metallerna som möter varandra. Resten är luftfickor och det isolerar värme. Och då gör man så här traditionellt att man kletar på en pasta, kylpasta för att liksom täta de här små luftfickorna. Och det funkar ganska bra initialt, men efter tiden så torkar pastan ut, kyleffekten blir mindre och det blir mer och mer problem att kyla med fläktarna. Och ni har säkert haft en dator eller en annan enhet där ni märker att fläktarna går, produkten blir varmare och varmare. Och jag själv hade det bekymret för några år sedan i min Macbook Pro. Den ser ni längst ner. Det är pastan på Macbook Pro som var helt borta. Så jag köpte en ny Macbook Pro, la in våran produkt, våran GT-Tim istället för pastan på den gamla och den funkar fint. Nu börjar den nya Macbook Pro också låta, så det är dags att göra ett byte av pastan även på den. Och går vi tillbaka till vad vi gör, det är att vi producerar ett annat material att lägga emellan än den här pastan. Det finns olika varianter på marknaden, men vi har en produkt som är baserad på framförallt grafen. Grafen är ett material som leder värme extremt bra. Väldigt, väldigt bra. Men oftast leder det bara så kallat längs med ytan och inte igenom. Därför har vi gjort en teknologi som gör att vi även kan leda värmen igenom materialet. Och ni ser schematiskt här att det går från ena ytan till andra ytan genom vårt grafen. Det tillsammans med polymer gör att vi får en mycket, mycket bra mjukhet som fyller ut med hålrummet på ett mycket bra sätt. Och också viktigt för kunderna så de kan hantera produkten på ett bra sätt. Till höger ser ni utan eller med pasta och längst upp med våran produkt som nu fungerar fantastiskt bra. Så den klämmer vi emellan mellan själva chippet och kylflänsen och det leder väldigt, väldigt bra. Och det är inte bara bra utan enligt våra kunder så leder det faktiskt bättre än allt annat. Så det är själva timmet, den här lilla produkten som är våran produkt och våran teknologi. Där tillverkar vi i Sverige. Huvudkontoret ligger i Sverige, i Göteborg. Så jag sitter i Parendal i Göteborg. Vi har produktion i Göteborg, vi har utveckling och vi har koncernledning i Göteborg. Vi har dotterbolag i Kina, i Shanghai, som också har försäljning just för Kina. Moderbolaget har för övriga världen. Och i Kina har vi också en utvecklingsavdelning som jobbar under moderbolaget för sorg med utveckling. Och vi har även produktion i Kina av delar av processen.
Det som har hänt under Q1 och fram till idag, som jag kan väl lyfta upp lite grann, det är en sak vi har gjort och fått, det är att vi har fått en stor order från Thermo Grizzly. Thermo Grizzly är en av våra distributörer. De är etablerade på att tillverka och producera produkter till framförallt gamers och andra kunder som håller på att trimma sina datorer, jobbar mycket hårt med gaming, med andra saker, där framförallt den här pastan då torkar ut. Så de som jobbar med gaming eller håller på med det, de byter pastan kanske varje kvartal eller varje halvår. De fick nys om vår produkt och nu säljs den över hela världen. Och vi får mer och mer beställningar från Thermo Grizzly och den största var härom veckan på 2,36 miljoner. Efter det har vi fått flera nya beställningar, för det räcker inte för deras försäljning. Så vårt samarbete med Thermo Grizzly det ökar hela tiden. Dels att vi säljer mer produkter, men också att de har kunder, till exempel en serverpark i Sydostasien, så vi har levererat produkter till i april och nya leveranser nu i maj. Vi börjar jobba med så kallat add-in boardföretag. Det är till exempel de som köper chip av till exempel AMD, Nvidia eller Intel, bygger in det till exempel till en GPU och sen skickar till kund. De levererar vi nu till för att testa om de kan använda våran CryoSheet eller någon annan produkt för att sen kunna lägga in det i sina produkter till kund. Sen har vi AMD som jag tidigare sagt, de köper våra produkter, de har designat in våra produkter i sina testsystem. Så nu finns det indesignat och det ligger på deras vendorlista att använda bara våra produkter till specifika tester. Så fler och fler testsystem i AMDs nätverk använder nu våra produkter som standardprodukter. Och det gäller både AMD själva men också alla deras kontrakttillverkare som tillverkar chip runt om i hela världen. En annan viktig sak som hände det var att vi hade teckningsoptioner som genereras i december och alla de löstes in så vi fick ett kassatillskott på lite drygt 12 miljoner. Och en annan viktig milstolpe som vi ser att vi får fler och fler ordrar och inte minst från de största techbolagen och inte minst ett väldigt stort AI-techbolag som köper större och större kvantiteter av oss. Om vi går tillbaka till Thermo Grizzly, så sagt våran distributör till framförallt konsumentmarknaden. Det ökar kontinuerligt. Vi har nu veckovis avstämning på prognoser och varje gång numera så är det oj, vad slut här, vad slut där. Så det är ganska mycket ökande volymer hela tiden. De ser slut på sina lager. Och det pågått en längre tid så är det inte bara initiala tester utan nu verkar det ha nu sitter det väldigt bra på marknaden i som sagt över 90 länder. Men som sagt, vi levererar också till deras kunder för de har ett väldigt stort nätverk och vi har ett bra samarbete där vi levererar till deras kunder. De är med i loopen och vi står som leverantör till dem, men de får vara med på sätt att de brandar sina produkter Thermo Grizzly. Och det är både serverparker men som sagt även numera även add-in boardföretag som puttar in våra produkter eller CryoSheet där de levererar till kund till exempel ett grafikkort. Sen håller vi på med diskussioner om nya produkter som vi kommer att lansera efterhand och det kommer vi göra tillsammans med dem. Det är både produkter som vi har men också tilläggsprodukter som vi lanserar tillsammans med dem som ökar affären kontinuerligt. Så ett oerhört bra samarbete med Thermo Grizzly och våran produkt CryoSheet, det är den produkten som ökar mest, får mest attention hos Thermo Grizzly. Så de är lika glada som vi för vårt samarbete. Det är några exempel på om man googlar på CryoSheet så får man upp rätt mycket produkter, man får upp testresultat och det ser hyfsat bra ut överallt faktiskt. Det är inte ett hopplock jag bara tagit och valt utan det här är ett hopplock jag tagit rätt av. Kika gärna om ni vill, googla på CryoSheet. Affärssidan, ja det händer väldigt mycket där också. Och det kanske mest intressanta är att vi har kvalat in som AVL. Det är alltså Approved Vendor List, alltså godkänd leverantör hos fler och fler av de många mindre företag men också de absolut största giganterna i framförallt USA. Mycket svårflörtade,
extremt svårt att komma in på en vendorlist för att de försöker minska antalet leverantörer, inte öka. Så komma in där är extremt svårt. Vi har kommit in, vi har fått ett artikelnummer och vi levererar mer och mer ordrar som beställs från de här stora drakarna kontinuerligt. Vi har ett antal nu standardprodukter som kunder avropar löpande, det vill säga vi har en produkt, ett artikelnummer i deras system. När det är slut hos dem så beställer de mer kontinuerligt. Mindre volymer blir större volymer och det är allt fler som gör på det sättet. AMD har nämnt, alltså Indesigner hos AMD, vilket innebär att de använder bara våra produkter i sina testsystem. De startar där och det gör också att alla deras partner och kontraktstillverkare också använder våra produkter, för det är krav på det. Sen är det fler kunder och branscher som hittar oss. Ofta genom rekommendationer, inte minst från AMD som sprider det här på olika sätt, hör vi. Och fler beställer testprodukter och även initiala produktionsorders som då testas i större volymer i deras produktionsprocesser. Vi får faktiskt flera beställningar per vecka, både i Sverige men även i våra dotterbolag i Kina som ökar kontinuerligt med dessa testbeställningar. Och så pågår som sagt tester hos många mycket stora aktörer i USA och Kina, men också i Korea nu. Sen en annan viktig punkt vi märkt den sista tiden är att volymestimaten som man har haft, som jag tyckte var höga, de ökar än mer. Och det gäller både business to business men också consumers. Så framtiden målas upp från kunderna till oss än mer med än större volymer. Den affärsmodell vi använder, den har vi gjort en viss modifikation på. Och det som har hänt sedan förra kvartalet, det är att vi har vår produktion och vår utveckling på vårt eget IP. Vi har ett antal kunder som är stora, det är till exempel chiptillverkare, men också så kallade integrators eller add-in board som då bygger in produkterna, köper produkter från till exempel AMD, bygger in det i sina produkter och säljer till slutkund som GPU exempelvis. Vi har dialog med partners för att kunna göra det här på ett bättre sätt, men vi har framförallt utökat vår egen försäljning direkt till de här stora kunderna. Så även de som tidigare har krävt att vi ska ha en partner för att kunna sälja till de stora kunderna, så har de trots det börjat köpa och lagt in oss som approved vendor, vilket gör att vi levererar till dem i ökande volymer kontinuerligt, fast vi inte har tecknat avtal med någon partner ännu. Sen har vi våran samarbetspartner Thermo Grizzly och också en ny samarbetspartner som heter Connect som finns i Kanada. Och de riktar sig lite mer mot business men också consumers i olika typer av segment, industri och medical framför allt och aerospace. Så de jobbar med och svårt att estimera volymerna, men det är ett stort efterfrågan i de områdena också. Kunderna då? Ja, de business-to-business-kunderna vi har förutom consumer-kunderna, de är väldigt nöjda. De har testat, de är glada generellt sett. Det har jag sagt länge, men det är fortfarande så och kanske än mera. Det testas av kunderna där många konkurrenter är testade. En konkurrent till våran GT-team, det är våran egen CryoSheet som har köpt på nätet från Thermo Grizzly, ligger väldigt högt. Det här är en kurva som visar vilka produkter klarar vilka effekter. 1000 watt, alltså 1000 watt i processorns-effekt. Det är bara en produkt som klarar den höga effekten. Och därför har kunden valt våran produkt. Sen är det några som ligger i närheten men inte i de nivåerna. Och en av dem som ligger i närheten är vår egen CryoSheet som är lite lägre i prestanda mot just våran topline GT-team. Då tar vi AMD. De har alltså valt att designa in våran produkt i deras testsystem. Det innebär att de har tagit bort en annan konkurrerande produkt, valt in våran istället. Det är det man använder hos AMD men också hos deras kontraktstillverkare. Och det är inga små tillverkare utan det är extrema giganter som finns runt om i världen, inte minst i Asien. De har nu fått order att använda våra produkter. Nu får vi order och på serieleverans även till dem. Det går via deras företag in i AMDs system. Sen AMDs testutveckling
jobbat med oss en längre tid och de brinner för teknologin. De har sett resultaten, de har sett också vad vi kan göra. Vi har mött deras krav hela vägen. Och nu marknadsförs det här internt av det. De är med i olika forum, de är med på seminarium och de är också med på forum externt har vi förstått. Vi vet ett sådant forum, de fick tag på oss för de fick det via en konkurrerande företag som hade provat våra produkter och det fick AMD tag på via deras forum. Så det sprider sig. Och det gör också att samverkan med AMD, det ger också en trygghet hos andra kunder. Så intresset ökar kontinuerligt, mycket tack vare samverkan och serieleveranserna till AMD. Sen har vi våra affärspartners som vi har diskuterat en längre tid. Och vi har ett antal globala leverantörer från USA, från Europa och från Kina som vill jobba med oss, vill sluta ett avtal med oss. Så vi väljer och vi diskuterar och ser för en djupare dialog med en utvald partner som är stor och mycket globalt etablerad som leverantör av material och liknande produkter. Så de är tunga i det. Men med tiden har vi faktiskt stärkt vår position väldigt mycket. Vi har bland annat börjat leverera till kunderna som kräver en partner för att kunna leverera till dem. De levererar vi till nu. Utan en partnerskap etablerat. Och allt fler kunder köper våra produkter efter att ha testat dem en tid och marknadspotentialen för våra produkter har ökat rejält, har vi fått ta del av i dialog med just med våra kunder. Så våra kort stärks kontinuerligt i dialogen med våra partners och specifikt den parten vi har valt att diskutera mer med. Och vi balanserar nu den här diskussionen med kortsiktiga och långsiktiga affärsnytta för bolaget, men framför allt för våra aktieägare. Vi vill att det ska bli en bra utveckling på sikt för våra ägare och för bolaget och inte bara på kort sikt. Så vi använder tiden och vi använder det som sker för att stärka våra kort kontinuerligt och jag känner mig väldigt trygg i de diskussionerna. Så sammanfattningsvis, vi har kollat in som sagt som godkänd leverantör hos allt fler kunder och inte minst de stora giganterna, framförallt i USA, där vi då kan leverera trots att vi inte har ett partnersamarbete på plats. Och det andra är att vi har fler kunder som har oss som leverantör av standardprodukter som de nu avropar löpande. Så vi börjar producera, vi har orderstock på det och vi har en rekordstor orderstock. Vi fick in stor beställning från Thermal Grizzly, men vi har också fått in väldigt mycket andra kundorder. Så nu utökar vi produktionen i Sverige och i Kina och orderstocken den ökar markant hela tiden. Estimaten på volymerna framöver, de ökar också, både på business to consumer och to business. Den nya distributören i Kanada, det är Connect, som vi har goda förhoppningar att få bra relation med och bra volymer på områden som vi själva inte kan nå just nu. Med detta då så har vi också förberett för en kapacitetsökning för automation. För vi måste upp i volym, vi måste upp i automation. Vi har utrett vad vi ska göra, vi vet väldigt väl hur vi ska göra det, så vi är väldigt förberedda för den stora volymuppgången. Sen reser mycket kundbesök, mycket mässor. Jag åker snart till USA tillsammans med vår säljchef. Därefter åker vi till Taiwan. Och Taiwan är lite kul för där tar vi rygg på Thermal Grizzly. Där de har en monter, det är en av världens största mässor. Alla de stora företagen är där, väldigt många är där. Det är journalister och inköpare som kommer dit. Och det som är roligt i sammanhanget är att Thermal Grizzly och deras vd Roman Hartung, han är som en rockstjärna i de sammanhangen. Så han har en skock följande sig vart han än går och vad han än säger. Och där i deras monter ska vi stå och vi ska följa med Roman Hartung de här dagarna i Taiwan. Vi får se vad det genererar. Vår R&D-avdelning jobbar systematiskt med både att ta hand om kundönskemål, så som AMD som har haft mycket tuffa krav och önskemål. Det har vi mött genom vår R&D-avdelning. Och sen jobbar de också med att förbättra produkten och teknologin än mer, så vi behåller vårt försprång. Och jag känner mig jättetrygg med att vi gör det framöver. Det kommer att komma
nyheter framöver, så håll utkik. Vi ligger i framkant. Vi ska behålla den framkanten runt om i världen. Med det genereras också patent. Vi har fått några godkända och vi ansöker kontinuerligt kring nya patent. Sen som sagt, vi fortsätter med våra affärspartners, men vi håller lite grann i taktpinnen. Vi vill gärna ha en deal som gynnar oss och våra aktieägare, både nu men också på lång sikt. Tack så länge. Tack så mycket för presentationen här, Lars. Jag tänker att vi hoppar direkt in på frågorna här. Ja. Skulle du kunna utveckla de betydande händelserna efter rapportperioden? Så till att börja med kanske säkrandet av orden från Thermal Grizzly. Thermal Grizzly, det är en kul partner för de börjar tidigt sälja våra produkter. Nu har jag besökte dem för några månader sedan och de ser ju våran produkt som den absolut största intensiteten på deras hemsidor, men också det som säljer ökande mest. Så de lanserade väldigt mycket och väldigt hårt och ser det som en bra produkt. De märker också ett enormt intresse. Det tar slut överallt. Vi får hela tiden nya order. Och numera även till deras kontaktnät som till exempel Add-in Board-företagen som vi jobbar nu mer med via dem och deras kontakter med bland annat datacenter. Och det är några stycken som testar och är nöjda med produkterna. Så de är en mycket bra spelare och det utvecklas kontinuerligt på ett bra sätt. Tack. Skulle du även kunna nämna någonting om de här ökade testordrarna från AI-techjättarna i USA? Ja, AI är ju en enorm industri numera och den är ju baserad på att man har processorer som är vassa, som genererar extremt mycket värme och vi vet att de testas i våra produkter för kommande serier i deras system. Och de testorderna har ju ökat markant. Nu ska vi träffa dem snart och diskutera hur de ser på framtiden. Men vi är alltså inne där nu och jobbar med dem, fast de egentligen har krävt att vi ska ha ett samarbetsavtal med partners, så är vi där och vi levererar och vi har en ökande leverans kontinuerligt. Och det är flera avdelningar inne i bolaget, för det är ett stort bolag som köper fler och fler produkter av oss. Och det är oftast tillbaka i samma produkter som de vill ha mer av. Och på volymmängden så är det ett test i mer utförlig nivå. Så det är mycket intressant och lovande. Jag förstår. Men med tanke på de här nyligen erhållna testorderna från de här lite större aktörerna, vilka förväntningar har ni på framtida omsättningstillväxt och lönsamhet? Ja, det här är en av våra nyckelkunder och nyckelbranscher och det är flera av våra kunder som jobbar med, inte minst med AI, för det genererar hög värme och de måste kyla det på något sätt. Så naturligtvis har vi förhoppningar på en enorm tillväxt inom de här områdena från en eller flera av de här stora drakarna som jobbar just med AI. Och om vi pratar lite större aktörer, du pratade lite här om AMD också. Och hur avser ni kapitalisera på den här framgången ni har gjort med AMD för att utöka er marknadsnärvaro och öka försäljningen? Samarbetet med AMD är ju unikt i och med att där har vi verkligen de som har hittat oss, de är ju själva stolta över att hitta en leverantör och en produkt som fungerar och löser mycket av deras problem. Så de jobbar internt med att utöka marknadsföringen av oss och produkterna lite grann själva för att kunna vara med i den här framgången. Men det som de gör nu, de är ju öppna med att vi får öppna med att vi jobbar med dem, vilket i sin tur gynnar oss väldigt, väldigt väl. Vi jobbar och diskuterar framtida lösningar, olika varianter, så det triggar oss också att styra vår utveckling på exakt rätt område för branschen. Så det är ett toppensamarbete. Tack. Om vi kollar lite igen på Thermal Grizzly, ni ska ju fördjupa samarbete och det kommer även ske en expansion till en serverparker i Sydostasien. Hur förutsätter ni att detta kommer påverka era finansiella prestationer under de kommande kvartalen? De är ju det är en bra kund. Vi ser ökade volymer. De här volymerna som går till exempel serverparker, det är ju en så kallad business-to-business-kund som går via Thermal Grizzly. Men det är ett enklare steg och det är fasta volymer
Och vi ser ju att det här kommer bita. Det finns väldigt mycket serverparker som har egentligen samma bekymmer. Jag har träffat några serverparker som har bekymmer med bland annat pastan. Det de gör historiskt, de köper ny hårdvara. Det är sällan de byter pastan, utan de byter då hårdvaran för att det är fortfarande så god business för serverparkerna att köpa nytt och installera än att hålla på och byta. Så det är klart att får man en produkt som håller lite längre, då kan man driva serverparken utan att byta hårdvaran mycket, mycket längre. Så i slutändan så är det både lönsamt för serverparkerna, det är lönsamt för helheten och inte minst vad det gäller sustainability. Man slipper skrota massa egentligen bra fungerande hårdvara. Så det är mycket fin framtid. Jag förstår. Skulle du kunna ge oss lite insikter om er utvecklingspipeline och eventuella kommande produktlanseringar eller innovationer som kan vara intressant för investerare att vara medvetna om? Mm. Vi jobbar ju intensivt på produktutvecklingssidan. Bolaget kommer från produktutveckling, så vi har en vana. Nu har vi också fått en länk in till marknaden som styr lite grann vad de vill ha. Och det gör att vi kan ju inrikta våra resurser exakt på nuvarande och kommande krav. Och det har gjort att AMD har fått produkter de önskar, som har varit en utveckling av våra befintliga produkter, men modifierat av oss. Det har också gett oss att vad är det vi behöver ha för framtiden? Vad är det som kommer? Och det vi har i pipeline är både standardprodukter som vi då testar och provade till exempel hos AMD, men också nya produkter som är än vassare än våra befintliga. För vi vet att vi måste vara bättre hela tiden och det är vi faktiskt. Avslutningsvis här, angående ert dotterbolag i Kina, hur ser ni dess integration i den övergripande affärsstrategin och vilka tillväxtmöjligheter ger de? De har ju Kina-marknaden. Kina-marknaden är stor och också ökande. Sen har vi naturligtvis Kina väst, men vi ser det mest att det är en potential som är stor. Vi är inne hos många av de stora kunderna som faktiskt inte jobbar med västerländska företag. Så där har vi en väg in. Men också bolaget som sådant har också integrerats väldigt, väldigt väl i vår egen verksamhet. Så vi och Kina-verksamheten jobbar extremt bra tillsammans, till exempel på utveckling, R&D, där vi styr från Sverige, vad de gör i Kina och i Sverige, och vi jobbar parallellt och speedar upp all utveckling. Vi har samarbete med dem vad det gäller försäljning givetvis, där vi tillsammans jobbar mot olika typer av kunder och väljer ut vilka kunder ska de approacha och vilka ska vi approacha, vilka mässor ska de åka på och vi. Men också på produktionssidan, de är nära till många företag som tar fram produktionsutrustning som vi har använder våran process. Så vi har mycket bra väg in där att få en high tech till hyfsat bra pris på produktionssidan, alltså produktionsutrustningar. Så det blir mer och mer integrerat med en koncern. Det rullar på väldigt fint. Tack så mycket Lars för att du svarade på våra frågor och för presentationen här då. Och tack till alla som har tittat. Jag önskar er en fortsatt trevlig vecka. Tack så mycket. Hej då!